Sigrids varma in i bilen. Det kan man ju tala om. Vi är som sagt på uppe i ledningen som vi åker Persson på sidan och på en andra plats. Och ställer nere på tredje plats just för tillfället. Jagar på allt vad orkar. Men som sagt på den gamle i ledningen som är en sån. Fjärde plats har vi Erik Berggren och sen hade vi Martin Lundgren.